Tja, och välkomna till den här videon. Idag kommer jag prata om mina mål för 2019. Okej, vad är mina mål för 2019? Jag satt och funderade på det här igår och jag har kommit fram till några saker. Minst en video i veckan har ett löfte, liksom att ha kontinuitet. När man kommer till min kanal, då vet man att det kommer komma upp en video i veckan. En röd tråd också, att fortsätta ha samma material, att inte liksom helt plötsligt göra liksom receptvideor när jag bakar, eller ni fattar vad jag menar, eller liksom gymnastikövningar, eller jag gör roast eller utmaningar, ingen sånt, liksom håll en röd tråd med mitt content. Så fortsätt fototips, unboxing, motionsvideor och fortsätt samma spår. Och det är då ingen sån här nyårslöfte eller något sånt där. Det är mest bara liksom mål jag försöker sätta upp till nästa år. Alltså, det spelar ingen roll om det är nyårslöfte eller inte. För nyårslöften är bra i sig. Man sätter upp mål på att bara gör det liksom. Och nu tänker jag då sätta upp lite mål. Det handlar bara om att bestämma sig. Och ja, nyårslöften är bra i sig. Det är inget fel med det. Men detta är inga nyårslöften. Detta har ingenting med nyår att göra alls. Det är det vi kommer fram till. Och fortsätta studera är också ett mål jag har. Att inte sluta. Inte sluta söka kunskap. Fortsätta plugga. Fortsätta se möjligheter i livet. Kunskaper, ta åt sig kunskaper och sånt. Så plugga vidare. Jag har mjuk pepparkaka och kaffe. Det är chill. Jag har inga läxor och sånt i skolan nu, så det är bara liksom, det är lugna gatan ända fram tills januari igen. Så det är gött. Nu på torsdag har vi julfest i skolan. Det är skoj. Min skola, vår folkhögskola jag går på, vi engagerar fester lite då och då. Så vi har ju sommarfest, eller vårfest då, höstfest, skräckfest då. Och lite andra fester däremellan och julfest då. Och det tycker jag är faktiskt mysigt. Det är jättekul. Och det bästa är också att det är alkoholfritt. Det är ju liksom inom IGNTOs nykterhetsförbund. Ja, god jul på er. Då ses vi i nästa video. Hej då!